Vi har begett oss till Västerbotten för jakt på fjällripa. Och kommer ta oss långt ut i orörd vildmark. Här blir det ripjakt och övernattning i en liten fjällstuga mitt ute på fjället. Någonstans mellan Klimpfjäll och Stekenjokk. Då har vi tagit oss en bit igenom det här underbara landskapet. Kul, Johan. Ja, riktigt intressant. Ja. Ripjägarens, ja, vad ska man säga? Du är värst. Ja, man håller på några år. Det har man, ja, gjort. Man börjar känna lite grann till var de håller till. Och ja, vi såg ett gäng som flög här. Det var säkert ett 50-tal. Ja. Hur pass lätt är det att komma in på dem där igen? Det är ju så här att ju större flock är, desto svårare är det att ta sig in på. Då. Det finns alltid någon sån här spanare som flyger och flyger ensam och flyger ofta hela hopen. Men är det då en liten flock, där är det mycket lättare att komma nära och få en skott chans på. Ja. Så att vi får se. Vi ska göra ett försök. Men då är det till att skida upp här egentligen. Som du sa förut också, så kan det sitta någon kvar uppe där de kommer ifrån. Absolut, då, så är det. Att det är inte säkert att alla i hela hopen flyger när de lättar och drar. Så att, ofta är det att det sitter någon ströfågel kvar. De kan man komma riktigt nära om man tycker. Perfekt, perfekt skott. Fjällripa. Praktiskt exemplar så här. Ja, otroligt gott om fågel här. Alltså det är helt enormt. Vilka marker. Helt otroligt. Det sitter några fler där borta så att vi fortsätter. Knorrar den nedanför oss också. Sitter där. Två stycken ripor. Ja, det gick bra det. Kul. En ripa till. Gå fram och kikar. Så, kolla.
gick ju bra det. Vilken fantastisk liten fågel. Fantastiskt matvilt. Ingen köttförstöring heller den här gången. Väldigt vacker. Japp. En till. Från mitt i vingen. Mitt i bröstet där, känns det som. Perfekt skott. Mycket vackert. Härligt. Artar sig bra det här. Ja, verkligen. Ja. Dag två, ripjakt, Stekenjokk. Lite blåsigare idag på morgonen, men kanske spricker upp under eftermiddagen. Nu strödde vi faktiskt iväg några stycken här, så två stycken har satt sig i björkarna här borta. Så att, och en är nu bara på en dryga 100 meter, så vi försöker ta oss lite närmare. 22 magnum, då vill man ha lite närmare än 100. Så vi testar, häng på! Lite andra förutsättningar idag. Igår hade vi kanonväder, vindstilla, klarblå himmel. Det är lite snåblåst, mulet, snöblint, lite svårt att se. Började riktigt bra i morse när vi precis hade passerat över ån. Så stötte vi en ripa som satte sig i topp så att säga. Och Kenneth fick lägga ner den. Lite sämre om ripa på den här sidan där vi är idag. Men jag observerar en till nu som sitter i träd längre fram här som vi ska försöka smyga oss an på.
Då är det dag 3, sista dagen här till fjälls under ripjakten. Och ja, vad säger du om väder, Johan? Ja, idag är det ju fantastiskt klarblått och fint, men det drar på lite grann. Det är lite mellan 12 och 16 sekundmeter och 12-13 grader kallt, så att det biter på lite grann. Ja, det som är fördelen då, det är väldigt vackert. Alltså det är blå himmel, klarblått och riktigt fint så. Så det blir ändå lite, det är ju lätt att se. Ja, alltså hyfsat lätt att se. Ja, bra sikt. Får se hur de sitter, om de är trygga i tillvaron eller om det är lite skär så att de flyger på lite håll. Spännande. Ja, det där gick ju. Jag trodde vi inte. Det var lite slyt där jag sköt, så att det var lite vanskligt, men sen såg vi någon flög så liksom rätt upp bara. Sen dök han ner, så att då låg han. Ja, kan han ha flugit? Han flög nästan 30-40 meter ändå. Kul, en till. Ibland går det inte som man vill. De här fåglarna rörde sig hela tiden, så det var jättesvårt. Jag visste inte ens vilken jag skulle ta. Sen fick jag en som stannade till precis. Men nej, jag var för ivrig. Det där gick inte bra det. Ja, Johan lyckades alldeles nyss. Gick alldeles utmärkt. Den fågeln hämtar vi och då ser vi några till här framme nu, bara så att vi gör ett försök till. Det här ska det gå bra, hoppas vi.
Han dök, va? Ja. Visst dök han? Ja. Inte mer. Oh, det var jävla precis. Flyget. Nu gick jag. Sådär då. Kanske sista för den här gången. Vi får se, en liten bit kvar till kåken, men ja, vi är rätt nöjda för den här helgen. Trots allt. Riktigt bra. Det här blev mycket riktigt den sista ripan för denna gång. En riktigt lyckad jakthelg är till ända. Men jag tar med mig svårslagna upplevelser tillbaka till vardagen.